Hej! Nytt avsnitt. Idag befinner jag mig i Nyköping. Och idag tänkte jag prata om följande saker. Hockeyabstinens. Och livet. Löpning. Och YouTubers. Och då syftar jag på de här lite större YouTubers. Jag tänkte gå in på en liten fundering där. Och sen frågan som står i titeln. Jag behöver hjälp av er. Så jag vill gärna att ni hänger med till slut idag. Jag har några intressanta frågor som jag skulle behöva hjälp med. Så kolla gärna på dagens avsnitt. Ja, det är så otroligt vackert den här tiden. Det är, vilka morgnar vi har. Eller vilka dagar. Men jag tänkte börja med hockeyabstinens. Är det någon som har det? Jag kan säga att jag har det i alla fall. Man har ju blivit så jäkla van nu med... Ja, dels spelas det då i SHL hela tiden. Och Brynäs har bara vunnit. Och som jag var inne på förra avsnittet. Brynäs har ju vunnit så otroligt mycket senaste året. Så man är ju helt inne i det här. Och att Brynäs bara vinner. Sen åker de på nu då 2 förluster. Det sista som händer innan uppehållet. Och innan förra uppehållet åkte de ju på 1 förlust. Och då får man gå och suga på det där och försöka liksom få av sig det. Det är lite jobbigt tycker jag. Jag vet inte vad ni tycker. Kommentera gärna om ni lider av samma sak. Det är, det blir en vana. Och ha det här vinnande Brynäs omkring sig. Man ser fram emot det här tisdag, torsdag, lördag. Vinsterna bara kommer. Ja, jag tycker det är lite jobbigt. Jag vet inte vad ni tycker. Sen om man går in på det här med landslagsuppehåll då. Nu tackade ju först Silverberg nej till landslaget. Och sen även Oskar Lindblom. Personligen tycker jag att det är jättebra. De här Kalle Anka-turneringarna som är inför VM så här. Jag vet faktiskt inte vad de ska göra. Det kan väl vara så att det är en reklam för folk som vill gå till NHL kanske. Så får man visa upp sig då för scouter och så. Men ja, jag tycker faktiskt i Silverberg och Lindbloms fall så det finns ju faktiskt ingen anledning att vara med i landslaget. De ska inte visa upp sig för någon. De har bestämt att de ska spela i Brynäs. Så jag tycker det är helt rätt att de tackar nej. Men jag vet inte om det finns några slitna har jag hört. Så när jag läst lite de här Brynäsgrupperna på Facebook att lite olika teorier. Är det någon som vet vad det handlar om egentligen? Jag tror bara helt enkelt att de inte vill vara med. Och de vill inte vara otrevliga då och svara nej direkt. Utan så kom det då att det var lite skavanker. Ja, är det någon som vet? Kommentera gärna varför de inte är med. Jag tycker som sagt Kalle Anka-turneringar och det är roligare när det bara går. Som i NHL, de kör ju bara liksom hela tiden. De håller inte på med de här avbrotten. Men det kanske är just det för hockeyabstinens. Hockeyabstinens, man vill ju ha igång det här. Man vill att det ska vara igång hela tiden. Det kan ju vara därför. Ja, vad tycker ni? Ja, pratar man sen livet så ni som har följt mig vet att jag har sprungit väldigt mycket. Och springa ger ju mig välbefinnande. Det ger väl alla någon slags välbefinnande. Nu har jag haft så jäkla mycket strul på slutet. Dels hade jag en jättelång förkylning och nu har jag på ryggont också. Så jag var i kontakt med sjukvården för några veckor sedan så nu äter jag medicin och får absolut inte springa. Det här gör saker med mig i alla fall så här. Jag blir inte riktigt, man mår inte riktigt lika bra som man springer flera gånger i veckan. Eftersom det är jag har hållit på med så länge också så känns det verkligen som något saknas. Nu kör jag lite så här styrketräning hemma och lite så här små övningar som man får göra men inte som förut då. Så jag tycker det är lite jobbigt. Jag vet inte hur ni har det med träning och så. Sen får man ju inte säga det här men jag börjar ju bli till åren. Det låter ju tragiskt men jag är ju snart 49 år i alla fall är jag ju nu. Så jag vet inte men man kanske får tänka om på det här med löpning. Nu har jag ju Belgrad maraton här i april som jag har sett fram emot. Men jag vet inte. Man kanske får börja cykla eller någonting sånt.
det bär emot lite att säga det, men jag vet inte. Är det någon som har några tips? Vad ska man göra om man inte håller och springer längre? Finns det något roligare? Eller något som är lika roligt och ger samma effekt? Jaha, sen har vi det här med YouTubers. Jag kommer ju till en fråga som har med det att göra här i slutet. Men jag har följt lite de här Anjo, Krippa och Rask. De är ju extremt stora på YouTube. Och det är så här, de anklagar varandra för saker. De hänger ut precis allt om varandra. Och nu senast var det någon så här otrohetsaffär som den här Krippa då hade hittat. Ja, det var bilder och väldigt personliga saker. Och så lägger man ut ett avsnitt om det. Och sen svarar den andra. Och så här har det pågått nu. Ja, det är väl ett år. Och ibland har jag faktiskt fastnat där. Nu har jag inte tittat så mycket. Men man fastnar i de här grejerna. Och jag är så fascinerad över att det här är så intressant. Det är så smaskigt och egentligen så sjukt att man håller på så här. Det är sådana här privata grejer som han bara drar upp och liksom anklagar varandra för. Sen sitter Anjo mitt i det här då. Han är väldigt så här saklig och alltid har oftast rätt. Och ja, de drar otroligt mycket visningar på det här. Både på tid och många som tittar. Men jag är lite fascinerad över att det funkar. Jag känner mig personligen att ska man in där och grotta liksom då... Ja, det är en helt annan typ av content. Men det kanske är så. Det lockar liksom. Det lockar människan det här med det här struliga och elaka som är. Jag vet inte. Men jag tycker det är lite sjukt. Och här får man väl också tänka på om nu många barn tittar. Jag gissar att det är många yngre som tittar på det här. Och hur sunt det är att sitta och titta på de här grejerna liksom. Som dras fram och tillbaka. Som man försöker komma på den elakaste saken. Ja, efter varann. Och som sagt, jag känner inte varken Krippa eller Rask eller Anjo. Men som det framstår i alla fall tycker jag man får en bättre känsla över Anjo än de andra två. Men jag vet inte. De tjänar klart pengar på det här. Och det här är en grej på YouTube. Jag känner väl att där vill man inte riktigt gå. Men ja, jag vet inte om det är någon av er som följer mig, som följer de här, som har några synpunkter om de här herrarna. Är det okej? Jag vet faktiskt inte. Jag tycker det känns lite sjukt emellanåt. Så mitt tips är att försöka hålla sig borta, både till mig själv och till er andra. För att det där är inte sunt, tycker jag. Min personliga åsikt. Och ta inga illa upp nu om ni tittar på det här. För att ja, alla gör sin grej. Vi hoppar vidare sen då till det här. Jag behöver hjälp. Och det skulle väl egentligen vara jag behöver er hjälp. När jag startade det här lilla YouTube-projektet i mars. Så var ju såklart min förhoppning att få ihop de här 4000 timmarna. Och 1000 prenumeranter är ju det som krävs för att det ska kunna generera pengar. Och du ska kunna bli YouTube-partner. Jag är ju där sedan några veckor tillbaks. Och... det här är ju alltså, jag hade räknat med det här på ett år. Nu gick det på 9 månader och jag tror faktiskt att det är över 7 500 prenumeranter nu. Så det är roligt. Men jag skulle vilja höja nivån lite nu inför 2025. Så där har vi min fråga och jag behöver hjälp här. Men om vi börjar med er som tittar på kanalen för Brynäs. Så är det ju så som vi sa förra avsnittet. Vi har varit och träffat Brynäs och vi har lite på gång. Jag kan ju tyvärr inte outa exakt vad det är. Men jag ser ju också att tävlingar och sånt, det går väldigt bra. Och vi är på matcher och sånt, så det kommer vi fortsätta med. Någon har skrivit träffa spelare och sånt här. Och vi hoppas ju komma dit så småningom. Men det här kommer ju komma fram här i januari, lite andra grejer. Så för er som håller på Brynäs, andra tips där också, vad vi kan göra bättre på matchen och så. Jag förstår att träffa spelare där liksom, det skulle ju vi också vilja. Det vore ju skithäftigt. Vi får se om vi kommer dit helt enkelt. Men sen, ja, jag märker ju liksom hur mycket olika saker drar. Det här med löpning, det känns ju som att det var... Ja, löpning, det är inte så hett. Och det har jag hört andra som sagt också. Nu håller jag inte på att springa dessutom, så det spelar ingen roll. Men lite så här tips. Jag skulle jättegärna vilja att ni kommenterar här nere vad ni
hur vi kan bredda oss. Hur kan vi göra kanalen större och fortfarande behålla intresset? Alltså ni som är intresserade av hockey och Brynäs. Kan vi göra något annat? Och för er andra också, vad kan vi göra? Jag kommer ta in mera folk här nu under året. Alltså ha mycket högre budget. Så att vi kommer ha mycket mer möjligheter både med filmning och resor och sånt. Så jag är jättetacksam för tips, feedback och även om ni har kritik. Liksom, det här är inte bra, det här är bra. Ni får jättegärna skriva det här nere om det är någonting som... Ja, och idéer. Jättetacksam för idéer. Vad kan vi utveckla? Vad kan vi göra bättre? För att liksom få snurr på den här kanalen på riktigt. Eller på riktigt, men bli större, det vill man ju alltid. Jag tycker det här är så otroligt roligt som ni har märkt. Så kommentera gärna här nere om ni har idéer och synpunkter. Så får vi se om vi kan växa ytterligare under nästa år. Vilket jag hoppas. Men jag är otroligt glad för att det är så många som prenumererar och tittar också. Det är att det är lite ojämnt, men det är väl så. Det är olika ämnen så att det är svårt att ha någon slags jämnhet i det. Många kanaler inriktar sig på en sak. Jag försöker ju vara så bred, men jag tycker det är roligt. Jag tycker det är roligt då. En sak som jag inte kommer ta upp, det är politik och sen de här snaskigheterna som de här YouTubersen som jag nämnde håller på med. Dit vill jag inte gå, men allt annat är ju intressant. Så tips och idéer är jag jättetacksam för. Vad kan jag mer säga? Ja, det är otroligt fint att gå här. Och jag är jätteglad och tacksam för alla som följer mig. Och ni som kommenterar, likar och... för dig som är ny, prenumerera gärna. Det kommer hända grejer som sagt under nästa år. Massa grejer. Och vi kommer höja nivån på allting. Det är jag säker på. Så det var väl allt för idag. Men droppa gärna en fet kommentar och en like. Och prenumerera jättegärna om du inte gör det. Så får ni ha en fortsatt trevlig vecka. Hej då!